Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. O'Learys Karlstad Eventcenter, premiär den 15 september. LJ Trim, motorrenoveringar. Söndag den 8 juli kom det 424 personer till Tingvalla IP för att se Karlstad United mot Assyriska FF. United har inför denna den 15 omgången 9 vinster och endast en förlust. Startelvan saknade avstängda Ochena Ike och John Junior som fick sitta på läktaren. Bra cross. Bra cross. Kommer Janna ut till Oskar Danielsson. Lägger tillbaka till Joel Gustafsson. Kommer avslut. Oh, det är mål! Det är mål. Vilken mål! Vilken smäll av Joel Gustafsson. Rätt upp i första krysset. Ja, första krysset och ner, och den är ju solklart inne. Såklart inne. Där har vi reprisen. Vilken boll av Erik Jernberg. André var det som slog den. Var det André som slog den? Oskar lägger tillbaka till Joel Gustafsson som nyper. Det touchar en touch där. Och det är han inne första stussen. Ja, det är han också stussen. Inne. Tredje. Vilken start. Ja, minut 7. På matchen. Famuren hamnar hos Reutersvärd som Kevin ska sparka upp den. Kommer här. Oj, Claes är först på den. Får Robin Jakobsson i ryggen, men Claes Nyman är fri. Och träffar målvakten. Kevin reverserar sig från sin misstag, men här har vi. Ja, jag är tveksam till om Claes Nyman är offside, kan säga. Där kanske vi kan få i halvtid också. Bra, säger han här. Lägger kort hörna till Erik Jernberg. Hamnar hos Linus Almqvist. Linus tar ett avslut. Så det, ja, är inte alls dumt. Ja, det är bra avslut. Det är farligt läge, Mattias. Mycket. Sosse tar sats, kommer här. Jag vet inte hur nära det är. Nej, men det... Han gör... Han tyckte det var nära. Och utmanar. Han är snabb. Ja, väldigt snabb. Vänder om. Vad gör han nu? Lägger till. Reutersvärd. Avslut! Oh, vilken räddning! Vilken räddning av Tobias Johansson. Grym räddning. Oj. Ankovic till Batan. Inlägget kommer mot Sosse. Oj, han försöker den. Riktigt bra försök. Lägger ut på Simon Klänge. Simon Klänge i vänster ute position. Inlägget är väldigt bra! Oj, en dubbelträff av Joel Rajalaxo. Så får ett inhopp igen han, och göra han mål. Han suger in den och lägger den i nätaket. Mycket inlägg av Simon Klänge. Va? Där får vi se. Fantastiskt curlad runt. Curlaren runt Assyriskas kommer in till Rajalaxo som inte träffar först utan får trycka in den på returen på sin egen. 84 minuten. Ja, Erik Jernberg vinst hemma 2-0 och vi leder efter halva serien. Ja, vi gör det. Det var ingen bra match idag, men vi krigade på 90 minuter och spelade lite mer som vi gör på bortaplan. Så det, vi var lite mer inställda på det idag. Så det var en krigarseger. Första halvlek, okej, ni leder med 1-0, men sen i andra då ger ni övertaget till Assyriska. Ja, så vi började jättebra. Första 10 borde göra 2 mål där. Sen så tycker jag vi kontrollerar matchen försvarsspel. Vi får inte till anfallsspelare. Vi saknar ju ändå 3 vanliga startspelare där och det var lite ovant med roller och sådär. Men vi, alltså alla krigar på, så det känns aldrig farligt i andra halvlek heller, fast vi är tillbaka pressade. Sen är det, folk glömmer bort att Assyriska är ett väldigt bra lag. De är ju tippade 2 eller 3 i serien tror jag. Och vi är tippade 10, så. Så det, ja, det var en krigarseger. De är skickliga. Sammanfatta lite grann utav våren här. Våren? Jo, men det har rullat på. Vi är bara en förlust än så länge. Det är för att vi har jobbat väldigt, väldigt hårt och har gjort extremt mycket mål. Jag tror att vi har gjort 42 nu. Så det är ju, vi är vassa framåt. Vi vet ju det, om vi sätter defensiven så trillar det alltid in 2-3 bollar varje match. Så ja, fortsätter vi med att spela bra defensivt så tror jag kan räcka långt. Jag tycker ni har spelat mer i år som ett lag då än vad ni har gjort tidigare? Ja, vi har mer sammansvetsad grupp i år på det sättet. Tidigare kanske det har varit lite mer utspritt så att ja.
varit lite mer individuellt. I år är det verkligen ett lag och då är det lättare att sticka ut som individ också. Så jag tycker vi har fått upp det bra. Sen så är det bara halva serien spelad så vi får öka lite nu. Vad tänker du om fortsättningen här då? Ja, vi har ju två matcher kvar. Arameiska, jag vet inte hur det gick för dem idag. Jag tror de vann så det blir tufft. Sen har vi Linköping borta som jag tyckte var det bästa laget vi mötte på våren faktiskt. Så det är två matcher kvar, sen får vi sammanfatta allting och se hur vi kan ta det vidare. Du är ju erfaren här i den här gruppen, du har ju spelat i Kantal Hållklubb, du har spelat i Degerfors. Jämför det här laget då, för ni verkar ha fått in den goda känslan. Ja, KBK har bara 3 månader så jag kan inte säga så mycket om det. Sen har vi haft väldigt många bra lag i Degerfors också i de åren. Det är väl lite sådär jämfört med Degerfors 2013 tycker jag gruppmässigt. Vi har några riktigt spetsiga spelare. Och sen så ja, är det många som kämpar runt omkring och det är väl så ett lag ska fungera. Vi jobbar hårt varje vecka så där i träning så det lönar sig på helgerna också. Jag tycker att vi gör en arbetsmässigt väldigt bra match. Vi i första halvlek är väldigt täta, defensiven skapar en del offensivt, blir lite för raka i anfallsspelet i vissa situationer och försöker spela in i djupled när det inte riktigt är läge istället för att vända på spelet en gång till. Men tycker vi leder rättvist i pausen. I andra halvlek så får Assyriska tryck på oss. Det blir några farsituationer i mitten där innan vi gör en liten justering taktiskt och nya fräscha ben tycker jag att vi stänger till det ganska bra ändå. Så att, men en bra genomförd match arbetsmässigt men fotbollen var lite upp och ner, men så är det ibland. Får starta utan Ike Junior Lavonara som saknades av startspelarna. Varför? Ja, så är det ju. Oskar Lander som också har startat där uppe. Han har ju varit skadad sen Sandviken fick en smäll på menisken. Är nog tillbaka i nästa vecka eller om 2 veckor. Ike är avstängd efter röda kortet mot Nyköping här för 2 veckor sedan. Och Junior fick ju sitt 3:e gula i förra matchen, sen också avstängd. Och det är väl starkt att vi kan vinna en sån här match. Det tyder på vilken styrka vi har i gruppen. Det såg vi även i kuppen i onsdags mot Karlslund där vi vann med gjorde 6 ändringar i startelvan och vinner den matchen. Och vi gör en jättebra match idag med. Det är många som är med och krigar. Bra första 10 för mål och sen i andra där så släpper ni över taktpinnen lite till Assyriska då. Ja, vi blev lite trötta tycker jag mot vinden som vi hade med oss i första. Gjorde lite jobbigt för undan bollen och de var lite aggressiva när vi var. Jag tror att vi blev trötta på några ben som inte har spelat jättemycket heller och det märktes. Vi blev lite för plottriga med bollen. Och då får de duktiga. De har ju ett jätteskickligt lag. Det är bara att kolla på vilka namn de har. Så att, det är ett bra lag vi möter och är jätteglad att vi lyckas vinna. Det var ingenting som du tänkte före säsongen här när det ska vända och att ni är i ledning? Nej, tänker gör man väl alltid, men det är klart det är ett hårt jobb vi har gjort och vi visste att vi är duktiga när vi spelar bra tillsammans. Och idag så är det inte spelet som är det mest briljanta utan det är att vi är väldigt solida och stabila i matchen. Och det får vi se hur långt det räcker. Det är några matcher kvar innan vi får lite ledighet här, men vi får kriga på. Du som är riktigt nära laget här och funderar på detta dygnet runt här, sammanfatta våren. Nej, jag tycker att vi hade ju en resultatmässigt ganska svag försäsong, vilket vi inte, jag tror att andra blev mer stressade än vi blev, för vi såg ju vilka matchbilder det var och vi hade extrema spelövertag i många matcher. Och då mötte två superettanlag som gav oss stryk i kontringsspelet, vilket hjälpte oss att justera det. Sen tycker jag att vi med seger mot Syrianska i premiären fick en väldigt bra känsla i gruppen att vi kan uppnå saker tillsammans och vi har kört på. Vi har haft några matcher här hemma som jag är missnöjd med att ha tappat poäng och vi har vunnit några poäng på bortaplan, så det är bara att... Ja, bra helt enkelt. Det var några år sedan det var ett lag i Karlstad så här som spelas med ett lag som ni gör. Ja, det är svårt att svara på för min del för inne i nu. Men vi jobbar bra tillsammans. Det är kollektivet som vinner våra matcher och det ser vi inte minst idag. Det saknas några spelare. Vi har haft några halvskador och andra kommer in och gör ett jättebra jobb. Och det är så man vinner fotbollsmatcher. Det är kollektivt. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. O'Learys Karlstad Event Center, premiär den 15 september. LG Trim, motorrenoveringar.